Nu har vi åkt lite grann utanför Värnamo. Var har vi kommit någonstans och vad heter ni? Jag heter Erik Thorén. Och jag är Anna Thorén. Och ni har kommit till Ulås prästgård. Okej. Okay. Vi driver Ulås lamm och gris och det ligger ju här då. Jag hörde att det bräkade lite. Ja. En bit bort här. Precis. Vi får gå och titta. Ja, vad spännande. Vi följer med. Vem är det du har? Hej du. Våra födelser nu går en hel betessäsong ute. Det går ute, ja. Men nu är de inne här. Är de inne och äter nu? Ja, vi har inte släppt våra lamm eller får. Men vi jobbar med stängsel nu då. Ja. Så de kommer väl ut här nästa vecka, hoppas vi. Sen går de ut till oktober kanske, så länge det finns bete då. Jag som konsument nu då, hur gör jag för att få ta del av detta lokalproducerade? Då ringer man oss eller mejlar oss, ja. Så bokar man ett helt eller halvt lamm då. Och så i oktober så kör vi första slaktrundan och då åker de till Östra Fårfarm, ett litet lokalt slakteri då, gårdslakteri. Slaktas de där och sen efter 4 dagar hämtar vi hem köttet själva med kylsläpp. Ja. Och levererar det till direkt till kunden då. Ja. Jag har spolat upp jättebra till. Behöver ju det när det är sol. Just det. Vad är det som gör era grisar så speciella nu då? De får gå ut och göra det de vill göra. Deras naturliga beteende. Har vi sett där? De ligger ju bökar i gyttjan och... Mm. Ja, de är ju... Dels är de ju födda här. De kommer åka iväg här från slakteri, den enda resan de gör. Ja. Födda här, uppvuxna här. Glada utegrisar som får böka och gyttjebada. Härligt. Men om man nu som konsument vill ha gris då? Ja. Då är det samma sak? Ja, det är det. Att man ringer eller mejlar och bokar. Och då får man ju... vi har väl slakt 3-4 gånger om året. Så det är ju inte att vi har kött varje vecka, utan det är ju vissa tider då. Vi har ju många som faktiskt prenumererar på köttlådor. De är ju, har ju en stående beställning då. Och det är ju jättebra om man vet med sig att man vill ha en på hösten och en låda på våren. Lätt för er att planera också. Ja, det är det. Jättebra är det ju. Men är det så att jag har en egen gris eller? Va? Jag vet vem som är min. Nej, det är det faktiskt inte. Nej. Där är vi inte än, men det kanske inte alla vill veta heller. Nej.